Eftersom jordens resurser inte är outtömliga så tillverkas alla Änglamarks produkter med naturliga råvaror. Det innebär att de är framtagna på naturens egna villkor för en bättre miljö. IFÖ Sanitär AB är Mörrum Nordens största tillverkare av VVS-produkter för badrums- och köksmiljöer. Mörrums Buss är bussbolaget med eget reseprogram. Vårt verksamhetsområde är Skåne, Blekinge och Småland. Maskinbolaget i Mörrum AB säljer och servar alla tänkbara park-, jordbruks- och skogsbruksprodukter. Södra koncernens massabruk i Mörrum satsar på produktkvalitet till sina europeiska kunder. Sjöboms naturgödsel, miljövänligt för alla trädgårdar. Vi gör också bränslepellets för ett varmt och billigt boende. Idag blir det nog en 4. Ja, jag tar nog en 8. 8? Ja, jag tänkte överraska frågan med en resa. Jo, igen. Oj, oj. Vad sysslar ni med då? Jobba. Föräldrar som jobbar behöver hjälp hemma. Min son tar hand om disken. Han är bra på det. Jag kan verkligen lita på att han alltid gör det på en gång. Innan resterna hinner torka in. Nyhet från Yes Maskindisk. Nu även i praktisk tablettform med 50% mer enzymer som effektivt löser intorkade matrester. Vilken skillnad. Perfekt. Tack vare är pålitlig. Nya Yes Maskindisk-tabletter. Diskkraft du gärna byter till dig. En tablett per disk. Lätt och bekvämt. Nya Yes Maskindisk-tabletter. Enklare kan det inte bli. Ja, hej. Det här är Janne. Han är snickare. Hos Janne jobbar Christer, Peter och Berit. Berit jobbar med ekonomin. Christer är en hejare på att såga brädor. Peter är jättestark. Vi försäkrar företag, till exempel snickerier. Berit! Middag, enkelt och snabbt. Variera potatismoset med kryddiga, lockande smaksättningar. De goda recepten hittar du i ICA-handlarnas mattidning. Felix potatismos ska det vara. Gjort på äkta svensk potatis. Lättlagat och gott. Ja, och som pricken över i. Felix tomatketchup. Gott på moset. Eller ta Felix dagens rätt. En färdiglagad och läcker maträtt. Och Luxus mellanrost eller Colombia till exempel. Hos din ICA-handlare. Alla drömmer om ett perfekt utseende och en fulländad look. Så vad gör du? Bygger upp lager på lager med makeup. Louise Kunstadt var makeupartist i Den engelska patienten. Istället för underlagskräm, puder och textstift, lager på lager. Nu har Max Factor lösningen allt i ett. Nya 3-in-1 Complete Makeup. Den täcker som flytande underlagskräm, döljer som textstift. Och det fantastiska, den ger din hy en silkesmatt puderyta. Varför använda tre när det räcker med en? Max Factor's new 3-in-1 Complete Makeup. The makeup of makeup artists. Ja! Aha. Mina kompisar har alltid något på gång. Vi ska ut och äta, tror man. Och så slutar det med ett salsa-party. Förut kände jag mig lite tveksam. Tänk om min binda inte var säker. Inte hade jag en tanke på att prova en annan binda heller. Den är väl som alla andra, tänkte jag. Tills jag provade Always Ultra. Traditionella bindor är fyllda med cellulosa, men Always Ultra innehåller ett ultraabsorberande material som gör att vätskan får en geléliknande form och kapslas in. Så att bindan hålls ren och torr.
Nu känner jag mig säker. Ingenting kan överraska mig längre. Hej, det är Ann. Säg något efter pipen. Always Ultra, så att du kan vara dig själv. Börserna har gått ner kraftigt i Asien och fallet i Stockholm blev stort. Risken för bröstcancer halveras med en extra matsked olivolja om dagen. Kina tog guld i sin VM, men dopingmisstankarna finns kvar. Nyheterna om sporten 22.00. Kan en bimbo bli tagen på allvar? Jag ber till Gud att min dotter inte går klädd så. Nej. Så du menar, så fort man klär sig lite snyggt, då blir man plötsligt tagen för en bimbo? Ja, exakt. Därför att man ska se slarvig ut, för det är lagom fett. Ikväll när jag ska gå ut, då tänker jag ha på mig det. Fast jag är inte speciellt vampig som jag uppfattar. Bam, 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 så här är det, säger alltid värst. Alice Ba, imorgon klockan 7, TV4. Ingenting är roligt utan dig, Nisse. Nisse och Ina ska flytta till Stockholm. Nya grannarna Conny och Monica gör entré. Hallå, fat man. Och Rolf, han siktar på en skådespelarkarriär. En hel timme rena rama Rolf. Säsongpremiär tisdag klockan 8. Fiskögon. Fiskblom. Fiskbarn. Fiskyngel. Fiskbullar. Fiskbullar. En ritar, resten gissar. Pictionary, start 25 januari. Lite senare ikväll gör vi ett stopp i Australien och träffar de flygglada piloterna i serien Big Sky. De våghalsiga äventyren i luften ser ni närmare bestämt 8:55. Våghalsiga är även de människor som vågar filma några av jordens många olika naturkatastrofer på nära håll. Vulkanutbrott till exempel. Den amerikanska dokumentären som vi nu ska titta på är gjord på dessa unika filmklipp. Naturkatastrofer.